Och här är vår rekommendation för att kunna sätta omdömen i tyst läge som det hette innan. Klicka på de tre prickarna i omdömesboken för den uppgift du vill dölja betygssättningen. Och gå ner på Grade Posting Policy och sätt den till manuell. Automatisk är att betygen läggs ut direkt. Manuell är att du ska få bestämma när de gör det. Och så klickar vi spara. Det syns då ett grått överstruket öga. Och hos studenten blir det likadant. När du nu sätter betyg så ändras det gråa ögat till ett orange öga. Och det betyder att det finns dolda betyg som är satta. Precis som vanligt kan du också gå in i SpeedGrader och sätta dina betyg där. Även här står det dold i orange. För att sedan skicka ut betygen så klickar du på de tre prickarna igen. Och sen det märkliga ordet publiceringsomdömen. Det borde stått publicera omdömen. Och här rekommenderar vi att du väljer bedömd. För då är det enbart de betyg som är satta som skickas ut. Det innebär att du skulle kunna fortsätta och sätta fler betyg. Och då kommer de inte att skickas ut. Om du däremot skulle välja alla, så innebär det att efterföljande betyg som du sätter, de kommer att skickas ut direkt. Trots att den här grade posting policy är satt till manuell för den här uppgiften. Så välj bedömd och klicka post. Vad som händer då är att de här prickarna försvinner och det här ögat återgår till sin gråa färg när den är färdig. Om du sedan fortsätter att sätta betyg, om du har valt bedömd i rutan innan, så kommer den att återgå till en orange. Och då finns det möjlighet att återigen trycka på publiceringsomdömen. Och då visar den vilka som är dolda. Och då väljer du återigen bedömd och post för att skicka ut de nya betygen som du har satt. Skulle det nu vara så att du är väldigt osäker på vad som har hänt och du vill absolut inte att någon student ska kunna se sina betyg, så finns det möjlighet att gå in på prickarna och klicka på Hide Grades. Så trycker vi Hide. Så kommer alla omdömen att dras tillbaka och bli osynliga för studenterna.